Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turn my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. Some gravity unlocks the door. Elefantprinsessan. Från två världar. Ja, så där är det. Jag tänkte kolla in en DVD. Har du lust att... Är det där min tandborste? Ja, man når varenda liten vrå med den här. Jag använder den där tandborsten. Jag har den i munnen. Men varför blir du så upprörd? Det har aldrig stört dig förut. Förut? Så det är inte första gången. Hur länge har jag delat tandborsten med en elefant? Ja, sen vi kom. Men alla bakterier! Anna, alla verkar inte bry sig. Alex! Alex! Hej på er, tja! Goda nyheter. Stålarna vi skruvar ihop, de blev... Vad håller ni på med? Vad vi håller på med? Bara jag pratar. Vacker dag och prata utomhus. Mm. Så har du någonting om pengar? Just det. Det visar sig att vi drog in 3000 spänn. Det räcker till 4 timmar inspelning i studio. Det är ju suveränt. Ja, JB har bokat in oss imorgon. Så fort vi har gjort en demo och ser det kommer din musik ta hela världen med storm. Ja, ett steg i taget. Det är inte fel att tänka stort. Okej, ja, men då måste vi bestämma vilken låt vi ska spela in först. Ja. 4 timmar borde innebära att vi kan spela in 4 låtar. Det är kanon. Något att dricka? Ja, gärna. Okej. Kuru, vad är det mellan dig och Alex? Vad menar du nu? Alla privata samtal som ni två har. Jag gillar inte. Fattar det här. Alex är min, okej? Okay? Jag vill inte påtala det självklara. Men Alex är inte någon ägodel. Du äger henne inte. Marcus, vad håller du på med? Men vad handlar det där om? Är det något mellan er två? Vad menar du? Nej, det är det inte. Privata samtal, smyga iväg tillsammans. Vad är det då? Kuru och jag är bara vänner, okej? Okay? Fattar bara inte varför ni umgås så mycket. Nej, jag vet. Och det kan jag förstå. Och från och med nu ska vi inte vara så mycket tillsammans. Allvar? Allvar. Förlåt mig. Jag vet inte vad du är med mig. Jag måste berätta för honom, Alex, om Kuru, Anala, Manjipur, allting. Jag vet, men det funkar inte alls sist jag försökte. Så när du säger öppen så menar du egentligen inte det? Ja, jag vet, det är dumt. Han förtjänar att få veta, det är det enda riktiga. Jag vet, men... Han är din pojkvän. Jag vet det. Och Kuru är din tjänare. Hur skulle du känna om du var Marcus? Zoe, har du sett min nya tandborste? Okej. Du kan inte hitta din älskade tandborste och automatiskt skyller du på mig. Jag frågade bara om du sett. Det är så typiskt dig, Alex. Bara för att jag är ung och försvarslös. Jag frågade bara om du sett den. Du kan väl mucka med någon som är... vuxen? Okej. Vad är den? Anala, jag vet att du är här och jag vet att du har använt den. Den är splitter ny. Det är ingen leksak. Anala! Oh! Du är sanslös! Det här är en mardröm, jag vill inte ha det så här! Det är det ju! Har du inte bytt om? Idag gäller det! Anala driver mig till vansinne! Vem bryr sig? Vi spelar ju med en CD idag! Jag har inte sovit ett skvatt, men det är full av energi. Visst är det sjukt? Gud för dig! Kom nu! Men jag vill ta en dusch först. Måste du det? Har jag gått upp? Min röst blir sämre när jag går upp i vikt. Ta en dusch, byt kläder, så ses vi i garaget. Allt måste packas. Ja. Idag är första dagen på resten av våra liv. Vad djupt.
Glöm inte gitarren. Jag har några idéer kring designen också. Jag trodde vi satsade på foto. Jag tycker vi kör bandnamnet i rött. Lita på mig, min design rockar. Anala skulle aldrig göra någonting sånt. Fönstret stod öppet, Kuru. Hon kan lätt ha gjort det. Ibland kanske hon tar saker, men i undantagsfall. Och sen lägger hon nästan alltid tillbaka dem, prinsessan. Prinsessa? Kallar du henne prinsessan nu? Marcus, du missförstår mig helt. Hur ska jag kunna missförstå prinsessan? Marcus, ta det lugnt. Min gitarr har försvunnit och vi försöker lista ut var den är. Han snodde den säkert. Han gör vad som helst för att du inte ska vara med i bandet. Det är inte sant. Vad är det, Kuru? Va? Men Marcus! Marcus, snälla, rör mig inte. Det här är helt onödigt. Är du rädd för att din pojkvän ska få stryk? Han är inte min pojkvän, du är min pojkvän. Men sluta Kuru nu. Verkar visst tro att han är det, eller hur? Marcus! Är allting som det ska? Ja, kanon. Är det okej med dig? Tycker det ser ut så, eller? Det kunde varit värre. Kuru är någon slags ninja-typ. Kunde ju mosat dig som en fluga. Fast det hade ju det fixat. Och våld löser ju inte allting, eller hur, Marcus? Han bad om det. Hur menar du? Ska du slå ner varenda kille som kommer i närheten av Alex? JB här då? Du behöver inte lyssna på allt Amanda säger. Tack för att du backade. Jag har definitivt inte tänkt att skada Marcus. Han rör inte för hur han känner. Och var är min gitarr? Och var är Anala? Hon har försvunnit igen. Tålamod. Tålamod? Varför ska jag ha tålamod? Det här är hennes fel och det är bara så typiskt. Ni två förstör mitt liv. Begriper du det? Är det verkligen så du känner? Ja, ända sedan ni två dök upp så har ju mitt liv blivit en smärre katastrof. Summa summarum, jag vill ha tillbaka gitarren, så hitta elefanten. Ja, prinsessan. Akta er, här kommer vi. Bilen är färdigpackad om några minuter, Alex. Det blir bra, pappa. Bara ta det lugnt. Jim, rullar du in kablarna på rätt sätt? Stanna. Jag kan musik, Amanda. Jag ägnar halva ungdomen åt olika band. Jag tror jag kan rulla ihop en sladd. Du står still. Kolla en gång till. Ni är då en riktiga perfektionister ni. Och det är därför ni är så bra. Jag är ledsen, prinsessan. Du befallde henne och hon lyssnade inte. Det är hemskt fel. Det är inte likt henne. Jo, det är precis likt henne. Titta. Anala? Nej, jag är inte arg. Men jag vill verkligen, verkligen ha tillbaka gitarren. Det är väldigt viktigt, Anala. Nu ska du lyssna på vad jag säger. Får inte! Anala, det här är inte roligt. Vad är vi? Det är definitivt inte Manjikor. Jag hoppas att du har en bra förklaring. Vad är det för fel med din elefant? Tekniskt sett är hon din elefant, prinsessa. Strutsamma. Anala beter sig som en idiot. Ja, jag förstår att du är upprörd, prinsessan. Men att kalla en kunglig elefant idiot är väldigt stötande i Manjipur. Men vi är inte i Manjipur. Det är sant. Anala har stulit min gitarr. Och på den viktigaste dagen i mitt liv. Det kallar jag idiotiskt. Och vad vill hon med det här? Jag vet inte. Vad är det? Det känns som jag har varit här förut. Ja, vi har ett ord för det i Manjipur. Det kör vi. Nej, men nuka nuka.
Jag har varit här förut. Men varför hade jag en badring? Hej. Alex, vad är det som händer? Jo, Anala har stulit min gitarr och jag försöker hitta den. Så, hur lång tid tar det? Jag låter experten svara på det. Alex kommer till studion så fort hon kan. Ja, jag vet att ni betalt väldigt mycket för studion. Ja, vi kommer. Vad händer? Hon sa att vi ses där. Hallå, jag finns här. Vad händer nu? Säg det. Är det någon som vet vad som händer här? Vet du, ibland önskar jag att jag var en normal tjej med ett normalt liv. Vad anser du normalt, prinsessan? Jag vet inte, men vad prinsessa i ett magiskt rike är det inte. Du föddes till tronen. Du har dina förpliktelser. Och vad får jag för det, Kuru? En galen elefant som stjäl min gitarr. Vad är det för deal, liksom? Vad har Anala någonsin gjort för mig förutom att ställa till otroligt mycket problem? Jag var här som flicka. Jag trodde bara det var en dröm. Prinsessan, Anala kanske försöker få dig att minnas något. Men tajmingen suger. De andra väntar på mig. Jag ska ju inte vara här. Där misstar du dig. Vi är alltid där vi ska vara. Nej, jag vill inte ha henne här. Jag var 5. Det var när Zoe hade fötts. Kom och ge din lilla syster en puss, Alex. Men jag vill åka ner till stranden, ni lova. Min lilla syster kommer en vecka tidigare än beräknat. Men jag vill ju åka till stranden. Ja, men vecka eller så, älskling. Ja, jag lovar, då gör vi det. Men var snäll flicka nu, kom och säg hej till din lilla syster. Nej, jag vill inte ha henne här. Konstig sak att lägga på minnet, varför tänker jag på det nu? Då jag rymde. Det hade jag helt glömt bort. Jag var upprörd. Och så sprang jag vilse. Och så plötsligt... Plötsligt kändes det som någon förde bort mig. Och jag försvann. Försvann? Någonstans. Jag befann mig i skog. Och det kändes konstigt, men på samma gång bekant. Jag förstår inte. Var det verkligt? Hände det på riktigt? Jag har hela tiden trott att det var en dröm jag hade som liten, men jag är inte säker på det. Det var så hemskt länge sedan. Anala! Vad håller du på med? Hallå? Kuru, varför svarar du i Alex mobil? Det spelar ingen roll. Ge henne mobilen. Det går tyvärr inte, för hon är inte här. Hon är inte... Kuru, vad är det ni håller på med egentligen? Vi ska börja spela in nu. Hon kommer säkert strax. Nej. Han bara la på. Klockan tickar, hörni. Vi kör igång utan henne. Vi måste ändå jobba på att hitta grovet. Absolut. Jag har varit här förut, eller hur?
Jag känner igen stigen. Okej, ett ögonblick. Jag spolar tillbaks. Wow. Tänk vad tiden flyger iväg. Något svar? Nej, den är avstängd. Men vi behöver ändå öva på stämmorna. Sången kräver att vi är tajta. Ja, för inte tala om Alex kompgitarr. Jag får försöka spela de partierna själv. Okej, då försöker vi komma igång. Tid är pengar. Vi kör playback. Du tog mig hit när jag var liten. Du räddade mig från lastbilen. Men hur kunde det gå till? Du dök ju inte upp i mitt liv förrän jag fyllde 16. Eller? Så att jag plötsligt var hemma igen. Var det du? Jag antar det, men vad gör jag här? Jag är ledsen. Rytmen är liksom inte min grej. Jo. Det var bra. Ärligt. Ja, faktiskt. Har ni fler låtar som ska spelas in, eller? Vi väntar på en av tjejerna i bandet. Ja, då får vi hoppas att hon är här inom 3 minuter. Vadå då? Ni har bara 3 minuter kvar. Kom igen, hur vill ni ha det? Det är kört. Alltså, om ni vill boka ett minipass senare i veckan så kostar det 3 000 till. Vi får tänka lite. Min gitarr! Så du lockade mig med min gitarr för att visa mig min gitarr? Jag är i Manjipur. Jag var i Manjipur. När lastbilen kom, du räddade mig och förde mig hit. Anala, du måste förlåta mig. Du har funnits där för mig och beskyddat mig. Thank you.
Vad är JB och Amanda? De har gått. Du Marcus, lyssna på mig. Lägg ner nu Alex. Du bryr dig inte. Du dök inte ens upp vid det viktigaste ögonblicket i våra liv. Jag tror inte någonting du säger kan ändra på det. Det finns en anledning och det har du gjort länge. Vad är det med Kuru? Ja, men det... Sluta. När du frågade om jag ville vara med i bandet blev jag helt såld. Jag trodde inte det var sant. Jag hade aldrig träffat någon som du förut. Men allt har förändrats. Du är ju aldrig här. Du har en massa hemligheter. Och nu så konkurrerar jag med Kuru. Jag vet inte vad det är som händer. Jag älskar dina låtar, men... Jag hajar budskapet. Du behöver inte förklara. Det är slut. You and me in this double life.